Ja, was skulle jag välja då? Nu då? Jag sätter fika, sa jag. Ja, vad ska du göra idag då? Vad är det för dag idag? Torsdag den 4:e. Fjärde? Jag vet inte vad det är. Jo, 23:e är det då. Det är mars, ja. 23:e. Ja, vad ska du göra idag? Kanske i bilen efter, men jag vet inte. Ja, men sen något mer efter det. Snacka lite skit med Nej, du... kanske. Du ska ju spela gitarr idag. Ja, det ska jag. Jag ska ju kompa dig på trumma och du på gitarr. Ja. Ja, för vi tar fram den sidan idag. Ja. Ja, det ska jag träna med. Vad sett? Snygga sulor du. Ja, tack. Ja. Snygga sulor. Ja. Och så är det träning. Träning måste du göra. Hur gör du då? Träning och fotboll. Och vad tränar du? Vad tränar du? Jag tränar fotboll. Ja, men här. Här tränar jag styrketräning, ja. Och gör mig snyggare när jag är i en kväll. Vem säger det? Vem säger det? Säger Lena. Ja, ja, ja. Ni som tränar också, ja, ja. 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 Ja, du lyfter ju mycket. Eller hur? Mm. Ja, vad lyfter du mest nu då? Fast ibland så kan hon vara strikt också. Hon kan vara stängd, ja. Ja, men det är mitt upp, det är min upp. Det hör ju du. Hon är kort. Ja. Och fotboll sa du? Ja, fotboll. En ny Zlatan. Tydligen. Ja, här kom det. Tydligen. Ja.